och välkomna till Minecraft! Välkomna tillbaka! Det har varit en underbar tävling förra fredagen. Jag kom på mig själv, jag sitter och flaxar med armar rätt upp i luften här. Bara, Minecraft! Det har jag också gjort. Men det är ingen som ser det. Det är mycket mer känsligt om man gör så. Ja, annars blir det mycket torrare. Ja, tyvärr så lärde jag mig det under min tid som... på callcentret när jag var telefonförsäljare. Ja. Och man slår på dem en gång så försvinner de. Ja, så lärde jag mig att... alltså, rör man mycket på armarna och liksom gestikulerar när man pratar och sådär, då låter man mycket trevligare. Eller liksom man låter mer... man blir mer livlig, om man säger. Ja, precis. Mer inlevelse i det. Och, ja. Nej, jag höll i mellanslag. Nej, det är sant. Ska man inte hålla i alls, eller? Nej, precis. Håller du i mellanslag, då tappar du hela. Jag vill testa. Det är så svårt att kolla och bygga sig upp med de här. Ja, men, det. Oj, nu var det ju saker över. Oh, shit. Man studsar en gång emellan. Nej. Vi är uppdaterade till senaste snapshoten. Jajamän! Det är därför vi har de här pryttlarna nu. Det är därför det är så många barn i vår klass. Ja, precis. Ja, det var en sak jag fick höra på bussen förut. Det kom in en hel skolklass när vi åkte buss. Och sen var det något av barnen som började prata med oss. Och sa typ, det är 37 barn i min klass. Det är därför det är så många barn på bussen. Ja, sa han det till dig? Ja! Jag bara, no shit! Men vad långt upp det var. Nu får du sätta den där nere. Woho, ja, jävlar! Det gick fort! Det där var jag inte beredd på. Det var skitcoolt. Det här kanske kan vara roliga fönster man kan ha någonstans. I något äckelhus. Ja, ett äckligt hus. För jag tror att det blir rätt coolt med... Oj, en liten... Nej, nu syns ju inte här bara för det... Nej, lite grann bara. Det är så ljust här överallt. Men om vi tar... Finns det något mörkt ställe? Kunde prova att sätta en fackla bakom och se hur mycket det lyser igenom. Ja. Oh, spindel! Vet du ifall de här kommer spåna någonstans? Eller måste man bara göra dem själv? Då får man göra. Okej. Tagen! Panda, men det. Jo då, men det lyser igenom. Okej, bra. Good to know. Vi tänkte ju leka lite med flygplatser idag. Aj, ja. Daget jära, det är ju flygplanens dag idag. Ja, precis. Flygplanens dag. De förenta flygplanernas dag. Ja, då ska man leka med flygplan. Så vi tänkte väl egentligen göra den här tunneln från flygplanet in till väskgrejerna och en toalett om vi hinner. Mm, precis. Eller om vi börjar med toaletten och gör det där efteråt. Men jag tycker det är så coolt att ha... Jag har längtat efter det verkligen, då man kan gå in från flygplatsen in i flygplanet. Ja, för vi kan ju inte komma in där. inte på ett vettigt sätt. Nej, man får ändå bärna sig. Ja. Har du stenen på dig? Ja, jag har två stackars stone slab. Okej, okay. Men de andra stenarna? Nej, de ligger där i kistan. Vi ska se vart man ska komma in. För den... 2x2 är väl hålet där? Nej, det blir 3x3 som man måste göra. Ja, precis. Ska vi köra liksom i mitten på... Nej, det måste vara... I mitten här, måste vara. Ja, precis. Där måste det vara, ja. Ja. Men hur långt ut ska det gå innan det går upp? Ja, I och för sig, det var bara ett steg upp, var det inte då? Mm, jag för mig det. Vi kan titta. Skip. Vi kan göra en... Nej, men... Egentligen kan vi göra en trappa direkt upp från kanten här borta. Kan du ställa dig på dirten där? Ja, här är den då. Vad har du för i? Oj, nu har de gjort om där. Ja. 71. Jag har 73. Ja. Nej, där är 71 där du står nu. Ja, där jag står nu, ja. Ja, men då är det alltså ett steg upp då. Ja. Ja, 73 hade du. Du har ju... Ja, men du stod inte där du står nu. Här stod jag. 71. Ja, du ska ju upp ett steg. Ja, okej. Ja, 72. Ja. Ja, just det. Som vi... Ja, sådär. Och sen, jag fick som trappa enkelt direkt bara. Nej, vi sätter ju sådana som vi har där. Slabbar såklart. Ja, det tycker jag väl. Men om vi gör... Ja, men... Ja. Vänta. Kan man inte göra... Man har... Alltså, det blir kanske... Oj, lite fint. Så, 3. Och sen upp. Ser hur det ser ut. Så, och sen... Ja. Oj! Ska det hjälpa lite? Så här. Ja. Wow! Jag förstår inte hur man kan placera på underdelen av blocken när det inte där finns ens en gång. Nej, det är helt sjukt.
Helt sjukt i knoppen. Vad säger de där den här går ut nu då? Ska vi ha, för glas blir svårt att sätta på slebar. Det har vi ju där. Ja, men när det går upp. Ja, det är det, ja. Ja, så jag tänkte om vi tar den här gråa, eller vad det är för någonting. Det står Stained Hardened Clay 9. Cyan. Ja, det är cyan, ja. Den som är på väggarna. Som vi gör ett rör ut tills det blir glas. Ja, det kan vi göra tills det är liksom... Tills formen sitter bra. Mm. Ja, för nu sitter det rätt där, ja. Men du kan höja. Där är... Wow! Jäklar! där det är liksom ett halvt block. Jaha. Mm. Där kan man sätta dit en till slabb så det blir ett helt. Ja, det kan vi göra. Då blir det ju så här då. För annars blir det dumt med klejen i alla fall. Ja, då blir det så här. Kan man hugga... Nej, man kan inte hugga den under bara. Vad vill du, din fula grönis? Den är hel och den är halv. Då blir det så. Jaha. Vänta, nu jäklar. Jag ska visa vad jag menar. Ja. Men. Det var så här det såg ut. Ja, så. Precis så. Och sen gick det upp ett halvt. Ja. Och sen var det så här, så. Så var det, ja. Och då är det den här som är halv. Ja. Nej, inte det här. Herregud. Det är precis så där jag gjorde. Var det så här? Ja. Men, jaha, det såg jättedumt ut när jag kom och gick. Men det kanske var så. Ja, det var bara att jag inte hade den här i mitten som du har gjort här. Aha, ja, för hade... annars måste du hoppa upp. Nej, jag hade en trappa. Jag gjorde sådär bara. Ja, för då kan du inte sätta vägg här. Nej. Det var det jag tänkte på. Okej, ja, men då hänger jag. Då gör vi så! Och... Det blir väldigt trångt här i början, men det kanske inte gör något. Nej. För här kan så. Vi. Ja, du sätter det utanpå. Så det blir, här måste det gå den här, måste i och för sig. Fast då ska den gå ner i hoppers och in i flygplanen på något sätt, va? För glaset kommer ju sitta här. Ja. Ja, det var så här jag hade i huvudet i alla fall. Jag tar bort den där och så. Och så kommer man in här. Vilket jag har glas. Ja, det kan man ju ha fönster. Ja. Fast då borde man ha lila. Ja, det har vi väl, tror jag. Ja, det antar jag. Bara för att det ska passa ihop. Det här gråa, det är ju mer för... Där hade vi lila. Ja, vad heter det? Gråa är för... Tunneln. Tunnel kan man säga. Ja, vad det nu heter. Jag vet inte vad det kan heta. Boardway. Boardwalk. Boardwalk Empire. Under the boardwalk. Oh, under the boardwalk. Va? Har du inte hört den? Nej, det har jag aldrig hört i hela mitt liv. Nej. I hela mitt liv som 30-årig man. Det är sån här... någon typ av rockabilly, tror jag. Ah, ja. Någon, nej, kanske inte riktigt rockabilly, men det är någon sån där Elvis Presley musik. Mm, någon sån där satans rock som man sa förr i tiden. Var det satans rock? Ja, alltså det var ju så här, satans musik var ju rock and roll och så. Ja, jo, det är sant. Och ser det här känns som att... Nej. Känns som att det varit väldigt lågt det här, men... Det är samma som här borta. Ja, visst. Så ska det vara. Ja. Ja, det är två högt det. Ja. Gulp! Gulp! Så det då. Hur gör vi resten här, tycker du då? Ska vi göra... en stolpe upp så här? Ja. Ska vi ha en sån stolpe då? Ja, det hade vi där, ja. Just det, en kantstolpe. Ja, precis. Det kanske... Jo, men det blir väl bra, som ett avslut. Det blir så bra. Light blue. Så där. Taket får vara... Det får vara platt. Det får vara så då. Och så hela vägen ner, för det tror jag de andra går. Ja, det gör de. Tillbaka. Okej. Binder man ihop det här på bästa sätt kan man tänka sig. Ja. Det här är klurigt. Ja. Klurerier. Det där är ett halvt block också. Jag skrev ju på Facebook i
hunden. I hunden. Hund. I förra veckan om ifall vi kunde få lite idéer till att ja, vad vi skulle göra på Let's Playen. Det var typ 99% av fallen var bygga. Mm. Bygga olika saker. Så tänkte vi att ja, men då kan vi lika gärna bygga klart flygplatsen. Ja, det måste ändå göras. Vi vill ju inte ha ofärdiga saker. Det var såna grejer som typ bygga ett hus eller bygga ett tempel eller slott eller sådär. Ja. Och jag hittade nästan, det var nog inget jag hittade, så läste som var något annorlunda än att bara bygga. Aha. Så tyvärr. Då blir det så. Då bygger vi. Blygger. vi ska pausa lite. Yes. Och då undrar jag hur vi ska göra det sen. Men det får vi se. Det är tillbaka. Ja. Vad hittar du? En endermite som ploppar upp här när jag teleporterar mig. Eller han. Teleporterar mig. Jag gör det enderpearl. Ja, just det. Då dyker det upp sådana där ibland. Ja, de här är inte roliga. De har gjort, aj, de har gjort om det, säger jag. För förut såg det ut som en lila silverfish. Mm, när de plockar bort de små liksom, detaljerna på den. Ja, nu ser den verkligen inte ut som en silverfish. Nu ser den ut som en sköldpadda eller en skalbagge eller något. Vilket liv har den? Var inte det sådana här som kom när Enderman teleporterade sig förut? Jo, det gör det nu med. Usch, vad otrevligt. Och när en annan kastar enderpearl så kan det bli så. Ja, precis. En annan. En annan gör det. Jag kommer inte in, jag får springa runt. Jag har inga enderpearls. Aha. Det var taskigt för dig då. Jag springer och hämta. Vi behöver väl järn och så till toaletterna. Vi har massa hoppers borta vid femkampen. Ja! För jag gissar på att det var där du skulle göra. I'm cuting and hunting them. Yeah. Yeah! Jag vet inte vart mina enderpearls tog vägen, om de försvann i någon låda där som vi... Ja, för du hade väl det förut? Ja, jag hade en eller två stackar. Ja. Men sen la vi ju grejerna i lodda när vi skulle tävla. Ja, just det. Då kanske de försvann där. Det var någon som snodde Freddy eller Madeli softies. Mm, kan det vara jag? Ja, det kan ha varit det faktiskt. Slime. En gång till. Nej, det var inget trevligt att ha slime. Oj. Där var det 7 enderpearls, tar jag. Ja, bra. Så tar vi en lodda där. Jag tror inte det här glaset räckte, hörru. Det är 16 hoppers. Det gjorde det inte, nej. Det gjorde det inte, nej. Då är frågan hur vi får mer. Vi har ju sådana där... svarta... Inksacks heter de. Jag glömmer bort vad de heter. Ja. Ja, vi är där borta. Och sen har vi en massa bone meal i låda där, såg jag. Det vart trångt. Ja, har vi en massa bone meal i en låda? Ja, det har vi. Inne där du är. Jaha, ja. Du hoppar. Så här vart det förresten. Det såg ja. Inte ni, men nu ser ni det. Det blev så bra. Ja. Lurp. Gulp. Där var en massa benmjölare. Ja, där hade vi en stack med wood. Men vi har inget glas att färga. Jo, det hade vi visst. Ja, det ligger någon. Skit på mig. Två stackar. Ja, ja. Ja. Sprattel vatten. Bra att det är så nära till den här excellenta squidfarmen. Förfriskande. Vad är det då? Förtvinande. Förtunnande. Förtunnande. Vatten. Förtunnande. Åh, vad mycket inksackar. Det är väl fullt där, va? Den är proppfull och varenda ja. Hopper i hela golvet eller var proppfull då. Jag har ju 16 hoppers här nu. Nice. Men vi behöver nog. Nej, vänta, mer. Det här är ju light gray. Det här blir bara gray. Ja, det gör det. Då måste jag mer benmjöl, men det fanns ju där inne. Vi måste typ under marken, va? Och sen upp med några... Hur fan ska vi få in det i flygplanet? För det ska åka väskor genom hoppers, så då ska vi skita i det. Skulle du då... Du tänkte att de skulle in i flygplanet? Ja! Det blir ju svårt utan att det syns. Ja, precis. För de måste upp en sorts rör in i... Typ, ja, det går nog inte. Nej. Oj. Nej, för då tycker jag då skiter vi den. Då får det vara typ bara svart där då.
Ja. Så bara vi hopparna till dasset. Ja, precis. Jag gjorde fyra stackar färg när jag behövde åtta färg. Ja, been there, done that. Vart lite mycket. Nej, men... Herregud, jag är så bäng i roten. Mm-hmm. Bang in the road. Bang in the road, bang in the road. Det är ju... Som... Det är Nej! Breaking the law, breaking the law. Ja, du tänkte på det, ja. Meow. Tror du en sån här alarmlåt igen? Ja, ja. Nej, det kom väl precis nog. Ja, det tror jag med. Så där ja. De här flygplanen är så fint. Det är mycket benutrymme bland stolarna. Ja, det är hela planen första klass. Ja. Vi skulle behöva belysning här. Okej. Okay. En liten belysning där, ja, det är klart. Ska vi köra en glowstone direkt upp på våra... Jag tänker inte det ser så jävla fult ut när det sticker upp. Det är lite coolt där. När det sticker upp? Ja, det sticker väl upp. Ett halvblock där ute, ja. Ja, exakt. Upp på taket. Ja. Har vi någon sån? Antingen här eller borta där vid... 2, 3, 4, 5, 6, 7... Vart? Ja, det är utanför här, ja, kan vi ha. Ja. Lodda. 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 Jag brukar säga det ibland när jag räknar. Ja, det gör jag med. 3 4 5 6 7 Ja, vad vart 1 2 3 4 5 6 stycken. 6 lampor. Ja, vad sa du? Nej, jag sa inget. Var det med flit? Ja. Ja, det var det. Ja. Inte lätt det här. Jag kommer bara kikosta resten av livet, känner jag. Ja, been there, done that. Jag har redan haft det. Ja, resten här har vi... Här ligger ju. Hittar du? Ja, det är nog en stackare. Nej, vad fan! Åh! Jag tar med mig redstone lamps. Ifallet! Ifallet! Ja! Yeah. Du måste ju ha en ful spak som sticker uppe på också. Ja, det är inte bra. Nej. Det borde gå att göra inverted, tycker jag. Ja. Ja, precis. Det borde de hitta på. För att man istället för redstone, att man gör det med redstone torch istället eller något precis. Sånt där. Precis! FTB Deluxe. Ja, det är ju en sak som skulle gå att fixa ganska lätt i Manila. I Manila, ja. Ja. Filippinernas huvudstad. Filippinerna heter det bara. The Philippines. The Philippines. Mm. Philippines. Philippines, ja. Nu hörde jag en sån där äldre light igen. Där är den! Usch! Han luktar ju så här... såpa. Ja, det luktar äckligt! Ja. Chefen gillar att ha linoljesåpa som tvål. Jaha. Det har vi klagat på, tycker att det är jätteäckligt allihopa. Ja. Och han tycker att det är shit. Ja, ja, ja. Wow! Så. Hur ser det här? Det är ett hoppskrik, va? Är det Ja. Wow! Ser det, ser det skit ut? Ja! Ja, du gjorde såna här runt, ja. Såna... Ja, plants. Jag tror att... Helskotta, törst det. Oj, du klunkar alltid så hårt. Det där var kaffe också. Ja! Det var som att du sväljer typ ett tegelblock eller någonting. Stora klunkar. Ja. Det är som han där som sväljer glödlampor. Det har jag inte sett. Har du inte sett han på YouTube? Han är med så här. Jag har sett såhär, en upp... got talent. Ja, okej. Okay. Jag har sett en som stoppar upp glödlampor på ett annat sätt. Jaha. Nej, den här sväljer ju glödlampor. Och sen får upp dem igen. Jaha! Och sen... Men hur stora är de då? Det kan ju inte vara sådana 40 som vanligt. Jo. Jättetjockt! Ja. Det är det som är hela grejen. Han är jättekonstig. Okay, det var han. Sen sväljer han... bollar med nummer på och sen får upp dem i rätt ordning. Vad sjukt. Det jag förstår inte. Nej, det är livet. Och de är torra också, konstigt nog. Är det talang, eller?
Ja, gott talent. Ja. Jag gissar på att det är Amerika. Ja, det lär det vara. Men jag tänkte, för det lär ju vara något illusionstrick i alla fall. Jag tror inte att det är det. Jag tror att det är något fel på hon. Att han har något kroppsligt fel som gör att han kan göra så där. Jaha. Och få upp dem i rätt ordning, tänkte jag. Det lär ju inte vara någonting som Gud har skapat. Nej, det är nog mer så här Tjernobyl eller något. Ja, just det. Det måste det vara. Känner vi oss klara med tunneln? Jag ska titta. Mm. Jag går här som att jag skulle till flygplanet för att se hur det ser ut. Ja. Alltså, ska jag så här. Så. Nu ska jag gå till flygplanet. Ja, vi måste ha dubbelt golv. Jaha, ser det dumt ut? Ja, för jag gjorde dubbelt tak så inte lamporna skulle synas. Ja, ja. Och då ser det konstigt ut med jättetjockt tak och tunt golv. Ja, det gjorde det. Jag har på mig. Ja, vad bra. För det bör ju vara samma. Är min spontana känsla. Ja. Och den litar jag på. Din symmetrikänsla som är väldigt, väldigt regelmässig och konstant. Ja, jag skulle kunna leva med tjock golv och tunt tak. För det skulle ändå kännas som att... Tjock golv och tunt tak. Ja. Ja, för att det skulle ha varit liksom... Ja, men golvet ska man gå på. Det behöver ju vara hållbart och så. Ja, det skulle det vara. Men tjock tak och tunt golv, det kändes bara helt fel. Mm. Ja, då tynger du ju mer ner liksom. Ja. Man vill ju gärna ha ett lätt tak. Om man får välja. När katten själv får välja. Ja, lätt tak. När katten själv får välja. Kommer så gröna, stornäsade. Här blir det ju lite huliganer. Konstigt. Kanske, jo, men det här blir lite weird, va? Eller? Vad gjorde du nu? Nej, det är ju trappor här. Här. Ah! Here I come to save the day! Ja, vad bra. Ja, jag vet inte. Random. Nej. Han, är det Danger Mouse som säger så? Nej, jag har inte en aning. Jag tror det. Danger Mouse, det känner jag igen. Inte den här skitgammalt barnprogram? Ja, från 50-talet tror jag. Oj. Eller 60 kanske. Den är asgammalt tecknat i alla fall. Whoops. Och så han sa, here I come to save the day. Det var hans titellåt. Aha. Ja, men det där såg mycket bra ut. Det här, åh, det ser så coolt ut. Jag hade inte en aning om vart jag hade hört den någonstans. Nej. Hur såg det här ut nu då? Jag råkade sönder här. Ja, men det här såg bra ut som du gjorde där, ja. Vart är det? Ja, för då ser man ju inte ändå där inifrån att det... Nej, det syns inte inifrån. Nej, det här blir... Jag är imponerad. Ja, kolla. Det ser ut som att den sitter... Att det är en trappa där. Ja. Som att det bara... Bara passar ihop så här jättebra. Jag är intonerad. Intonerad? Ja, jag är intonerad. Jag kommer ju ut och titta i, jag också. Jag vill igenom här. Jag kommer dö. Kommer du dö? Jag försöker enderpjärna in genom glaset. Ja, precis. Jag lyckas. Nej, nu kommer det sån där endermite. Ja, ah, nu ser det stabilt och bra ut. Okej, okay, bra. Bray. Bray. Pinky och hjärnan heter dom. Jag har aldrig sett det på svenska. Har du inte? Nej, bara engelska. Jag har nog bara sett det på svenska, tror jag. Pinky and the brain. Är det bara jag, eller känns det som att den håller på att gå av här? Ja, den måste ha någon stöd. Och sen runt där uppe. Ja. Eller fasen, kan jag så här. Så där ja. Pinky and the brain. Bra det blev. Mm, nu ser det inte lika tungt ut. Nej, nu känns det som att ja, det skulle kunna hålla. Ja. Ja, ja bra. Då en high five på den. Ja. Här kan du få sätta ditt blåa, ljusblå om du har. Jaws blau. Jausa! Mr. Mausa. Det är Jausa! Det är från räddningspatrullen. Nej, det är ju polisskolan. Captain Mauser står och duschar och så har de lagt lim istället för shampoo. Ja, just det. Det kommer jag absolut ihåg. They will call me the captain, säger han. Så, Captain Mauser, the Jauser. Oh yeah, oh yeah. Och så fastnar han med henne.
Det är fint. Vad skulle vi göra? Skithus var det, ja. Ja, skithuset ska vi göra. Ja, dyngboa. Ska vi ha det precis bredvid donken, eller? Dela upp en halv sån här plätt och ha det till toa, kanske. Ja. Tror du om det? Behöver vi verkligen ha en så stor toalett? Verkligen inte, men det är kul att bajsa många i taget. Ja, det är det verkligen. Vad bygger vi den å? Ja. Jag har 16 hoppers på mig. Ja, jag tänkte mer på väggar. Vi bygger den av... Väggar! Härliga väggar! Stekta väggar, fula väggar. Vi har block av kvarts, inte så mycket, men... Jag vill ju inte ha kvarts här inne, för då ser man den här äckliga färgen på golvet som inte är så äcklig. Så länge det inte finns något vitt att jämföra med. Just det. Vi får ta det nästa gång. Ja. Kan vi bara för... Kan vi inte göra det brunt? Vi låtsas... Vi har ju det här att låtsas att det är ett vitt golv. Men gör man så här så... Ja, det där ser ju... Gult. Det är bärst. Ja, bärst. Hudbärst. Ja, då blir det hudfärgat istället. Sån här hud har jag på vintern. Ja, jag har någon sån här tror jag. Ja, okej. Så är jag på vintern. Så här fruktansvärt kritvit. Ja, precis. Fan, min hudfärg är ganska lik den som är på handen. Är det så? Ja, känns så. Du har inte fått någon färg? Nej, jag är ganska dålig på att få färg på kroppen. Aha, vart får du färg då? På på saltet. Ja, på saltet får jag det. Vad ska du göra nu då? Det var så roligt att bara... Ja. Wee! Oj, jäklar. Det där hade varit lite kul ifall det bara smack och sen gick det sönder när man ramlade ner för hårt på det. Ja, på glas eller någonting. Ja, glas eller... Jag typ att man ramlar igenom. Klirr och så ramlar man igenom glasgolvet. Nice! Det hade varit lite konstigt också, men... Hur högt måste man studsa? Rätt högt. Du studsar 50% av det... Ungefär 50% av höjden du hoppar ifrån. Ah, ja. Jag ska hoppa in i Squid AFK hiss grejen där. Jaha. Den är rätt högt upp. Det var en lång mening. Ja. Du vet vad jag menar, va? Ja, precis. Varför gick jag ut på helt fel sida för? Jag springer runt alltihopa. Brain. Gärna. Du hade pärlor, va? Nej, jag har inga pärlor kvar. Pärlor? Härliga pärlor! Tyvärr. Det är du. Jag kan följa efter. Jag håller på att lägga in massa skit här som jag inte vill ha på mig. Aha. Fan, finns det ingen... Oh. Meff! Regn! Meff! Det var regn, ja. Och där borta har vi den skvidden, ja. Ich komme! Ja! Ska du hoppa här? Jag bara... Kom upp på hålet. Oh! Där kom du. Ja, nu är jag här igen. Hopp. Ja, precis. Hur var det man gjorde här? De bara suttar rätt. Ja, just det. Där kan det. Blir det mer studs som man har för flera stycken? Nej. Nej. Nah, för det var du i FTB på en mod. En slime pack. En sån här slime block. Då tror man fick mer studs som man hade flera. Jag tror... Ja, precis. Ja, men det var ju de här som man... studsmattan. Ja, just det. Så, ja. Här. Nu kastar jag ner några block till dig, för du får vidga den emot squidfarmen. För jag kom på, jag kan inte hoppa ner i hålet, för då slår jag i. Det stänger ju när jag försöker gå ner där. Precis. Ja, jag sätter ut. Ja, men det där tar jag. Det där är inga problem. Bra. Då kommer jag. Kör hårt! Woho! Damn! Dum, dum. Och sen håller man i mellanslag, då stannar, då blir det liksom bara så här. Jaha. Så om man inte vill studsa, om man ska ha det till typ för att komma ner fort, då vill man ju inte hålla på att studsa en kvart. Nej. Då kan man hålla in mellanslag. Fel knapp eller fel grej. Jaha. Tack! Oh! Så, ska jag laga här. Mm, där. Åh, vilken ny lag det blev. Nej. Jag har inga mer. Har vi här. Har du en slimeblock? Nej! Jag suttade på dig nyss. Det fattas än, men det gör ju ingenting. Nej, vi har ju... Det snor vi av Watch Out for Noobs med deras enorma farm. Enorma... Buh... Buh... Buh...
Bakade bullar? Ja, åh vad gott. Ja. Ja, det är jobbigt med obakta. Ja, degen bara degar sig. Ja, den vill du inte ha kvar, nej. Nej, den kände jag, den passade inte riktigt nej, här. Nej, vi tar bort det här också. Kolla här, vet du. Det här är... Ska vi kasta in mattan hela vägen in där? Ja, det kan vi göra. In till ett stopp. Vi har lila, där borde vi ha det borta. Har vi någon matta här? Nej. Har ingen matta alls. Det är ingen ull heller, vad jag ser. Nej. Då var det nog så att jag såg mattan där borta kanske vid. Det var det sängarna förut, kanske. Eller ja, kanske. Jag bara säger kanske. Ja, säg kanske. Ja, vi måste avsluta. Ja, det måste vi göra. Men jag är nöjd. Ja, jag med. Det ser coolt ut. Det var inte meningen, men så var det. Ja. Så nästa avsnitt, då blir det ett skitavsnitt. Ja, det gör det. Riktigt jävla skitavsnitt, för då ska vi bygga toa. Ja, en riktigt stor toa. Ja. Kolla halva det här bara. Och sen den där biten där sen, det blir... Ja, det blir stort. Ja, det blir det. Vi får se, vi får göra så här jätteexklusiv toalett med tanke på att det där är ett helt plan i bara första klass. Vi får bjuda in noobsen för att bajsa lite. Ja, det kan vi göra. Mm. Jack, om man duckar den nu förresten. Man duckar väldigt mycket. Inte jag. Oj. Nej. Jag tycker man duckar mer än förut. Kör du F5 eller? Ja, titta på dig. Nej. Jo, man får se på sidan. Jo, det är för att kroppen sjunker ner också. Ja. Ja. Halva foten försvinner ner. Ja, precis. Försvinner ner i golvet. Ja, då blir man mer osynlig. Oj, vad det sjönk ner, ja. Ja. Det ser jag nu när du går. Kolla på mina fötter. Ja, precis. För det syns ju inte när man kör F5, tror jag. Nej, inte riktigt. För så där mycket har det inte sjunkit ner förut i golvet. Nej, men jag tror att de har böjt på kroppen mer också. Har de det? Vet inte. Det ser ganska kort ut om jag står så här. Står ja. Och jäklar! Men det är jättekort. Jag får titta ner på dig. Jag är ett huvud längre än dig. Ja, typ. Kör du F5? Ja, jag tror inte det syns lika bra där. Jo då. Ja, just det. Nu ser jag kort. Vad dumt. Då får vi säga hej då. En hatt är det mindre. Ja. Tre block. Ja, tre pixlar mina. Ja, hej då! imorgon kommer det Mariera på kanalen. Ja, det gör det. Kör vi Mariera modpack. Ja. Och då ska vi... Då ska vi skjuta Picadol. Ja, just det! Och börja med lite flans. Ja. Flansmod heter den. Flansmod, ja. Det ska vi göra. Men nu har vi ström! Nu har vi ström som vi inte ens behövde ha. Just det! Ah! Ja, vi hörs då. Ja. Hej då! Hej då!